Av denna klapp blir man knappast slapp. För när du börjat träna så märks det i bäna. Det där rimmet är jag väldigt nöjd med. Det satt jag och verkte på länge. Och jag kan säga att alltså det rimmet ska ju inte avslöja vad som finns i paketet. Nej, det vore ju synd nu när du har haft sånt besvär med att slå in det.